Hans spel på planen är genomtänkt, liksom hans agerande utanför planen. Dessa faktorer plus hans rutin och positivitet har gjort honom till den naturliga ledaren i laget. Djurgårdens tränare Zoran Lukic hävdar till och med att Stefan Rehn är klubbens bästa värvning genom tiderna. Lukic säger vidare att Rehns kärlek, glädje och inställning till fotbollen är något som smittar av sig på de andra spelarna i laget och starkt har bidragit till Djurgårdens framgång i år. Men Rehn tycker själv att hans roll som ledare inte ska förstoras. Stor ledare har inte någon. Jag vill gärna vinna på träning och match och sådär. Jag vet inte, det är svårt att beskriva sig själv som en stor ledare eller någonting. Men jag tror, som jag känner mig själv, att jag vill gärna vinna på träning och match. Rehn säger sig ta i lika mycket på träningarna som förr, dels för sin egen skull, men också för att föregå som gott exempel. Ja, det gör jag nog. För på något sätt så känns det som vi tränar mer och hårdare. Så det blir automatiskt, va? Det går inte riktigt att fuska, för då hänger man inte med heller. Så det är bara att hänga på. Och frågan är om inte den kloke ledaren Stefan Rehn har en allt för stor kärlek till fotbollen för att han efter den här säsongen ska sluta. Göteborg och Hammarby på hemmaplan.